Vi har smugit backstage på Stockholms modevecka och nu ska vi se om vi kan få reda på några roliga skönhetstips. Hur gör ni då? Vi satt fast tofsarna och toperar nästan så att man får mer hår runt. Och så klämmer man åt efterhand med en snodd. Precis, och sen får man ju justera formen på de här bollarna med hjälp av kammen. En stökig lugg som går fram och sen så make-en är ganska plain om man säger så här. Och sen så kommer det vara fokus på brynen så de bara så här poppar fram. Hur gör ni för att markera brynen så mycket? Det är en trippelskugga som man kan bara hålla på och mixa fram själv så det passar. Blir du generad? Lite. Vad tycker du själv om den här looken? Inte någonting som jag skulle köra på själv tror jag. Vad vi gör är att vi använder traditionell gammaldags läggningsvätska. Och sen så tar vi passé för passé och skrynklar ihop det. Och så bränner vi till det lite med plattången. För att få en lite mer så här trasig, vågig textur på det. Så att det blir lite mer så här. Hon har levt i skogen i några år. Alltså äta en del faktiskt, för man blir väldigt hungrig innan, för det är så här, lite så här adrenalin. Vad är bäst att äta precis innan visning då? Kolhydrater. Det kommer vara mörka nagelfärger även nästa höst. Absolut. Finns det något mer nagelmässigt man kan tänka på? Alltså det gäller att hålla dem raka, korta och raka tycker jag.